nummer två är att alla smittskyddsåtgärder ska riktas mot riskgrupper och äldre. Och krav nummer tre är att låta friska människor röra sig fritt och övriga samhället fungera som vanligt. Vi vet att om inte dessa görs så kommer det leda till en enorm konsekvenserna av de här åtgärderna är större än vad själva smittan kan riskera för människor. Och det här är faktiskt något som är reglerat i våran smittskyddslag. Vilket jag kommer läsa upp det sista jag gör innan jag går härifrån. Krav nummer fyra är att Stefan Löfven och regeringen, ni ska låta arbetare få arbeta. Ni ska låta näringsidkare idka näring och ni ska låta kulturlivet skapa kultur. Det är inga höga krav. Och vårt sista krav som kommer tillkomma på de här fem punkterna, det är att testa testet. Många människor på hög nivå, vetenskapsmän, forskare, läkare har gått ut med att det här PCR-testet, när man kör det över 35 cykler så ger det falska positiv. Och det här är någonting som regeringen och Folkhälsomyndigheten måste ta och testa. Testa testet. Det kommer vara en av våra eventuella slagord. Testa testet. Så med det sagt ska jag bara läsa upp det som jag refererar till. Smittskyddslagen. Men vi går igenom det snabbt tillsammans. Är det inte bättre? Regeringsformen, som är självaste Sveriges grundlag, säger att all offentlig makt i Sverige utgår från folket. Ja! Smittskyddslagen 2004:168, kapitel 1, paragraf 4, om de allmänna riktlinjer för smittskyddet. Den fjärde paragrafen säger: smittskyddsåtgärder ska bygga på vetenskap och beprövad erfarenhet och får inte vara mer långtgående än vad som är försvarligt för, med hänsyn till faran för människors hälsa. Det talar sitt tydliga språk. Det de gör just nu, dessa restriktioner, det går precis emot den här paragrafen. Det är inte bra för folkhälsan, det skadar folkhälsan att sitta hemma, inte få arbeta. Det finns mycket statistik på att självmordsstatistiken i de länder där man har stängt ner har ökat, slagit i taket. Men det har ändå haft mer smittspridning och dödsfall än Sverige. Just de länderna som har haft kraftigast lockdown. För vi vet själva att när man är stressad, när man är rädd, vad gör man då? Man förstör sitt immunförsvar. När man inte får information om vad som gäller för att stärka sitt immunförsvar och bara blir tillsagd att bär mask och sitt hemma, då sitter man hemma och är orolig och då är man primad och kan dö av minsta lilla förkylning eller vad som helst. Det finns något som heter placebo och placebo är den mest vetenskapligt bevisade principen. För varenda gång man ska testa ett läkemedel, då räknar man in placebo, för placebo är extremt kraftfullt. Och om man säger till folk att du ska sitta hemma och vara rädd och snart kommer du dö, då triggar man placebo hos människor. Det här är inte okej. Vi ska följa faktiskt exakt den linje som Tegnell har varit ute med. Att friska människor får röra sig och man får satsa mycket mer än vad man gjorde på de äldre. Problemet är när man gör sådana allmänna grejer som kostar staten skjortan, då finns det inte resurser att ta hand om de som faktiskt är i riskgrupp, de äldre och de med svagare immunförsvar. Det är sagt, då avslutar jag. Det finns inga talare inplanerat. Vi kommer fortsätta precis som de har gjort i Danmark. Att slå i våra trummor, hålla det här folkets hjärta igång och visa att vi inte accepterar det här.
och att våra rättigheter och svenska lagen, grundlagen och smittskyddslagen ska respekteras. Ja! Tack för mig! Får man spontantala? Får man spontantala? Ja, hej! Berätta mer. Ja. Jag tycker jag håller den nära. Hej älskade. Lidande människor. Det här ska få ta slut snart. Det får vi se till, eller hur? Ja! Och det samlas kraften nu. Och det kanske är bra att det här är på gång. För nu är det riktigt tid att rensa sedet från, vad heter det andra? Agnarna, eller vad heter det på svenska? Från vetet. Agnarna från vetet. Så att ledningen är alltid pålitlig. Och kapabel. Och älskar folket. Och skadar inte det. Eller hur? Ja. Och vi har ju fortfarande internet. För det här är sista månaden. Där vi har fortfarande makten att se, och vi ser våra hjältar, och de är där, World Doctors Alliance, eller hur?
Köpenhamn. I Köpenhamn! Och det regnade och det var men det var full torg av danskar och alla andra härligt folk. Och de höjtade i 5 timmar! För sanningen är med World Doctor Alliance. Och de säger följande. Testerna är ett skämt! Panik. Och därför ska det hållas rättegång. Och det finns en sån bar jurist som heter Rainer Fulmisch i Tyskland och i Kalifornien. Han har hållit i 26 år diverse rättegångar. Han har dömt till och med Deutsche Bank. Yeah. Länder att hålla sina nationer med modet uppe och de bästa juristerna, de bästa rättsmänniskor som kanske inte ens är jurister, de ska öppna nu i varje land samling av skadeståndskrav för den här fruktansvärda perioden som är värst i världens historia. Ni finner den där. Och jag har översatt den texten där han beskriver allt det här på sin webbsida från faktiskt från italienska till engelska. Och ni kan hitta mig läsa upp det på engelska på kanalen Indigenous Courts på YouTube. Gå in där och se hur han har byggt upp den här rättegången och gör era egna anmälningar. Och sen är det rätt uppenbart att ifall nu kommer vi alla göra våra anmälningar där, så kommer ju staten snart att vara bankrupt. Och då ska vi ju rädda den, vi ska inte lämna den så de New World Order kan ta bitarna, va? Vår nationalstat och vi ska hålla den stark och frisk och alla människor ska vara trygga här. Det ska vi se till, eller hur? Så är det. Och för att hålla modet uppe så jag tar ansvar på mig. Jag är ditt av gudalandet och jag förbjuder folk att bära masker. Det är min egen order. Likväl förbjuder jag att testa er med de här falska testerna som skapar paniken. Och vi ska kramas och älska varandra. Det är det allra viktigaste. Rainer, vad händer med Rainer? Så nu är det kramdags. Varsågod och älska varandra här och nu! Krama varandra! Och vi älskar ju, vi är ju människor! Det viktiga är att vi
ska informera under den här tiden. Även om det går igenom, vi är här idag. Det här är bara startskottet för någonting mycket större. Ja! Löfven har en ytterligare presskonferens tydligen, och då kommer det bli tydligt. Förmodligen, om jag känner situationen rätt, så är det oftast två steg fram, ett steg bak. Kanske att han backar lite grann. Men gör han inte det, då fortsätter vi det här varje söndag och kommer samman. Och kanske går om till att det ska bli varje dag. Och vi kommer växa och bli större. Och när jag säger vi, är det inte bara vi som är här, utan vi som människor, som vägrar behandlas som boskap. Ja! En annan dag här har kommit med en annan grej som jag kan lika gärna ta upp, och det är faktiskt väldigt viktigt. I den här sörjan, den här historien, så ingår även vaccinering och massvaccinering. Det vet vi. Det finns redan motioner. Det finns redan motioner där man försöker påtvinga folk att massvaccinera sig. Att allmänna vaccinationsprogrammet ska bli obligatoriskt. Exakt. Jag ser så här. Grundläggande att alla människor ska få bestämma över sin kropp, eller hur? Ja! Att vacciner innehåller, precis som många livsmedel där inne på Coop som inte är ekologiska, innehåller tillsatsämnen som kan vara cancerframkallande, innehåller konserveringsämnen som kan vara dåliga på många olika sätt. Och vill man vaccinera sig för att man tycker att det är en bra grej, ja då stöttar vi det. Men man kan inte komma och försöka tvinga andra. Alla människor bestämmer över sin kropp, och tvångsvaccinationer kommer aldrig, vi kommer aldrig låta det bli en verklighet här i Sverige. Vaccin-ingredienser. Personligen tycker jag att vi kan hålla det kort, för jag tror många som är här ändå medvetna om det. Exakt. So, what I just... Do you speak English? Yeah, Swedish as well, but these are in English, the ingredients. Okej, nu kommer hon gå igenom lite vaccin-ingredienser här på engelska. Hallå allihopa! Jag tänkte fråga om det är någon snäll person som glömde mina glasögon hemma, annars kan inte jag läsa upp det här. Nej, det är trean. Ska jag hålla det? Det är matchigt in där. Nybörjare. Okej, allihopa, jag heter Sharon McLaughlin och ni kan hitta mig på Instagram för Who opened the gate to hell 2? My accounts get deleted all the time, I'm heavily censored. Okay, so I want to tell you a little story. I've been contacting my children's school and having a few problems with them because I wanted to inform them about the vaccines and the ingredients. The head teachers do not care. They have been given information of what is in the vaccine. The school nurses and the school doctors, I asked them, do you know what the ingredients of the vaccines are? They said no. I sent over an email with this information about the vaccines also to Robert F. Kennedy's Children's Defense Organization. They do not care. Of what is in the vaccines that they are giving to the children in school. And the most lethal one is the HPV vaccine, which they say cures cervical cancer. It is the cause of cervical cancer and is well known and proven. So here is what is in the vaccine. We have aluminium, which causes Alzheimer's. We have betaprophilactone, which causes cancer.
we have gentamin C, sulfate polymyxine B, which causes allergic reactions from mild to life-threatening. We have genetically modified yeast, and it can be incorporated into the recipient's DNA and cause genetic mutations. We have formaldehyde, which causes birth defects. We have formaldehyde, which causes cancer, probable gastrointestinal, liver, respiratory, immune, reproductive system poison, banned from injectables in the United European Union, yet still used in vaccines. We have latex rubber in the vaccines, which causes allergic reactions and allergies. We have human and animal cells, human DNA from aborted fetal cells, pig and horse blood, rabbit brains, dog kidneys, cow hearts, monkey kidneys, chick embryos, cob serum, sheep's blood and more, linked to leukemia and diabetes. We have mercury, also known as thimerosal, one of the most toxic in the world. Tiny doses cause damage to your brain, gut, liver, bone and marrow, nervous system and kidneys, and it's linked to autoimmune disorders and neurological disorders like autism. We have monosodium glutamate, MSG, toxic chemicals in birth defects, developmental delays, infertility, and banned in the EU, yet still found in vaccines. Only three more to go, sorry. Then we have neomycin sulfate, also known as antibiotics. It interferes with the B6 absorption and can cause epilepsy and brain damage, allergic reactions from mild to life-threatening. We have phenyl 2P2, used as antifreeze in our cars. Toxic to all cells and destroys the immune system. We have polysorbate 8 and 20, known to cause cancer, autoimmune issues and infertility. We have triambutyphosphate, which is toxic to the liver, kidney and nervous system. These ingredients are in most vaccines, the flu vaccine and everything that you're putting into your children from birth. You give them a vaccine at birth, you get a customer for life. That's what Big Pharma wants. Thank you everyone, my name. Ja, vi ska inte göra det här till en pratig grej, men bara för att avsluta det här. Filma! Vi kommer filma allihopa och dela i alla era grupper ni har. Och efter det här så kommer vi inte ha några mer stående ovationer. För en hel grej med den här rörelsen är att vi har inga ledare, jag är inte er ledare, vi behöver inte talare. Ibland har man läkare och sakkunniga som kommer att informera folk. Vi är här för att hålla andan uppe. Och det är det vi ska göra. Vi ska spela våra trummor, vi ska spela våra instrument. Det räcker med det här. Men som avslutande grej bara för att runda av Sharons snack angående vacciner. Det är viktigt att veta att det här covid-vaccinet skiljer sig från alla andra vaccin som hon gick igenom nu. Det är ett nytt vaccin. Precis. Det har aldrig i historiens tid utvecklats ett vaccin på så här kort tid. Den bygger på en helt ny teknologi. Där man inte ens injicerar längre avdödade virus, utan man injicerar genetiskt material som ska producera ytproteinet av det här viruset i våran kropp, som sen våran kropp ska bygga immunitet mot. Ni hör ju hur det låter. Det låter ingen bra. Och nanopartiklar. Det är mycket konstiga förfaranden att ett vaccin ska gå att utveckla på mindre än ett år, eller hur det har gått. Så i snitt så brukar det vara 7-12 år enligt min kännedom. Nu har de snabbat på det 7 gånger snabbare och man har inte ens gjort testerna så noga som man behöver. Och vissa av de här vaccinen har till och med skippat fas 3 testerna, vilket är katastrofalt. Och inga försäkringar alls. Och vi har redan faktiskt sett dödsfall i de här testerna. Det hände i Brasilien och det hände även i AstraZenecas vaccinationstest. Så det här är, det var det fortfarande. Vill man ta det, varsågod, det jag säger. Men kom inte och försök tvinga mig, mina barn
eller mina medmänniskor. Det är upp till var och en att bestämma. Tack för idag. Nu vill jag att vi håller andra luften. Vi spelar på att ta fram era instrument. Vi är färdiga med snackandet. Vi ses nästa gång. Det kommer... alla får vara kvar här så länge de vill. Det finns andra grejer tydligen på Kungsträdgården. Jag har ingen aning om vilka som arrangerar. Alla som vill får gå dit och markera. Jag måste tyvärr vidare, jag har barn och planer. Men inte just nu, jag kommer stanna här tills vi har byggt upp en skön. Vi går någonstans. Slottslaget som vi har annonserat har gått ut. Tack för mig, tack för att du kom. Thank you.
som jag kommer. Men uppenbarligen. Men vi behöver folk till utbud på domstolar. Vi fick vara domare eller sheriff. Vi har webbsida, det heter laborder.info. Laborder. Så det är ju sagt så att man ska inte vara mer än 50. Ja, ja. Men nu håller de väl på och diskuterar med de högre cheferna. Nu skulle man ju ändå sluta klockan 4, sa de. Jaha, jaha. Men det var anmält, ja. Ja, det kommer ju bli en anmälan på olaga demonstration. Var den inte anmält? Ja, vad jag, vi har inte fått via tillstånd. Däremot så har jag hört att folk har sett det på Facebook och sådär. Ja, ja. Men det är ju inte som att man har ansökt. På tillstånd, ja, ja. Nej, det är en skillnad. Men är ju, att vara med den här är ju inte olagligt. Nej. Utan det är bara den som arrangerat som gör ett bötesbrott om man inte söker tillstånd. Den får lite ja, men en sån kan man ofta inte hitta. Men det är ju så att man nu känner ju människor sig hotade.
det är inte bara demonstration. När man känner sig hotad så har man ju rätt att umgås, för att det är ju enligt svensk försvarslag. För det är ju, du vet att i Danmark de hade planerat såna där tvångsvaccinationer med polisstyrka. Har du hört om det? Nej. Och då kom folk så här. Och de har gjort så här i 2 veckor där. De är där idag också. Okej, ursäkta, jag måste lyssna på vad de säger på kanalen. Thank you.
Sheriff eller domare? Ja, urfolksfinger. Sheriffer och domare. Okej. Okay.
Hej. Hej. Vad är det för fel? Tack så mycket. Ja, lägg den där. Tack att du tog den. Och tack att du orkar. Hej då. Jag går hem med min man, vi är redan... Jag med. Men vill jag fråga, så vi kommer också... Nästa söndag, ja. Samma. Tre, ja. Ja, okej. Det är samma. I gamla Uppsala. Och det behövs folk som har modet med sig. Och vi behöver sheriffer också. Vad innebär sheriffer? De som bara skickar. Jag kan vara förstinna. Jag bestämmer allt. Nej. Domare behövs det. Du vet, man sitter tillsammans. Och sen, men kvinnor också kan vara sheriffen ifall män funkar inte längre, ni vet. There's a new I'm leaving now. There's a new demonstration starting now at 4:00 in Country Gordon. So jag står och väntar här ifall någon kan ge mig sin e-postadress, det är jag tacksam. Ja, inte alltså, behövs det några kunskaper eller vad? Nej. Bara vanlig sunt förnuft och kärlek. Ja. Och sheriffen behöver inga vapen heller.
Det behövs bara hjärta. Väldigt kärleksfull hjärta. Men kan jag inte ta kontakt med dig då? För vi har... Så här funkar det. Det finns utlyst en urfolkskung. Han heter Leif den Förste. Han har webbsida mss.lege.net. Och han är Sveriges aboriginer kung helt enkelt. Och aboriginer i Sverige är vem? Samer. Det är norr. Ja, det är samer. Det är norrut. Men här är det faktiskt germaner. Och de ska ta hand om alla så att alla har det bra. Det är jätteviktigt. Och det behövs gamla hövdingar. Ursäkta, är det du som har gått hans djur i stan? Nej, men jag är vitt av gudalandet. Vad sa du? Vitt av gudalandet. Var är det din? Godland. Lavorder.info. Vad heter det? Godward. Nej, Lavorder. Vad är det?